Blockkrypto. Strömmar man krypto så tar man bara, genererar en ström ettor och nollor extra meddelandet. Men i ett blockkrypto delar man upp meddelandet i block, till exempel 16 bytes. Och sen så skickar man in ett sånt här block i taget och får ut ett block då som är lika långt. Och några exempel på såna här kända blockkrypton är AES, den rekommenderade. Där är blockstorleken 128 bitar eller 16 bytes. Och du kan välja mellan tre olika längder på nyckeln, 128, 192 eller 256 bitar. DES, som är den gamla standarden, den har 64 bitars blockstorlek. Och det är okej, va? Men nackdelen med DES är att nyckeln bara är 56 bitar. Så det verkar som när man designade DES på 70-talet skapade något som var precis så säkert att USAs fiender inte ska kunna knäcka det, men att NSA själva ska kunna knäcka det. Då kan man misstänka. Sen finns det olika sätt att behandla de här blocken. Till exempel kan man kryptera varje block individuellt. Här är det första blocket. Ta K, kryptera det med nyckeln K. Och första blocket M1 här får du första kryptotextblocket C1. Nästa block får du C2 och så vidare. Det finns ett antal fördelar med electronic codebooks. En fördel är att du kan parallellisera. Har du flera cores på CPUn så kan du kryptera M1 med en core, M2 med en core samtidigt. Nackdelen är att det uppstår mönster. Har du till exempel ett block med bara vita pixlar här borta och sen har du ett block till med bara vita pixlar i samma klartext, samma nyckel, då kommer även kryptotexten bli lika. Medan här har du svarta pixlar, kommer du också få två identiska. Så alla helsvarta kommer bli identiska och alla helvita kommer bli identiska. Det gör att man kommer se konturer. Det man vill åstadkomma, även om du har M1 och M2 identiska, så vill man få olika C1 och C2. Då kan man till exempel, istället för att kryptera M1 och M2 direkt här, så kan du ta en siffra, bara en räknare. Du tar M1 XOR och krypterar siffran 0. Och så får du ut 16 bytes, till synes slumpmässiga 1 och 0, XOR M1. Sen nästa M2 här tar du XOR, och om du krypterar en annan siffra, en 1 istället för en 0. Och så vidare. Även om M1 och M2 identiska kommer få olika C1 och C2. Du kan fortfarande köra parallellt. De är inte beroende av varandra, de här blocken. Och här är krypterat med counter mode, inga mönster. En annan kallas för CBC, Cipher Blockchaining. Då har man tittat som ett blockschema här, där man tar varje meddelande XOR föregående blocks kryptotext. Och det första blocket då, M0 här, ja, då finns det inte någon föregående kryptotext. Ja, men då tar man det XOR, ett fast värde istället, som man kallar för IV, står för initieringsvektor. Och det här funkar också, du får inga mönster, men det finns vissa nackdelar med CBC-mod. Till exempel, om Eva är en av superkrafter på linan här, så måste man skicka med IV så att Bob kan dekryptera sen. Så när Bob ska dekryptera C0 till exempel, då tar han C0, dekrypterar den med nyckeln K. Sen tar han det som kommer ut ur dekryptionen, XOR IV, så får han ut M0. Om Eva tar IV XOR P igen, då har vi samma situation en gång till. Ifall det står till exempel M0, skicka 100 kronor, kan hon ändra till skicka 900 kronor med exakt samma metod som tidigare. Ta ASCII för 1, XOR ASCII för 9 på den positionen. Och då måste hon känna till vart ettan står någonstans. Men all text i meddelandet som Eva känner till kan hon ändra precis som hon vill, utan att känna till nyckeln. I CBC-mod. Uttömmande sökning kallas brute force på engelska på 90-talet där, för att försöka bevisa att dess nyckeln på 56 bitar var för kort. Så här var tävlingen. Man fick 4 stycken block. De 3 första, de som arrangerade tävlingen, talade om vad som står i blocken. Och så skulle man lista ut vad som står i fjärde blocket. Och sättet att göra det här, ta först C1 här. Så försöker man köra dekryption med dess algoritmen med nyckeln, kanske bara nollor. Så kollar man, blev det the unkn? Nej, det blev det inte. Tyvärr. Ja, men då provar jag att ändra en bit till en etta. Och då testar jag en gång till. Nej, det vart inte nu heller. Och så vidare. Så testar man alla kombinationer av ettor och nollor. 2 upp till 56 stycken. En av kombinationerna kommer att vara rätt. Det kommer att stå the unkn. Då kan man gå vidare och testa C2. Jaha, om det vart own mellanslag mess i block 2. Ja, men då är man helt säker på att det var rätt nyckel. Det fjärde blocket. Med okänd klartext kan jag dekryptera det också då. Och vinna tävlingen. De arrangerade några gånger. 1997 så vann någon som heter distributed.net, där privatpersoner kunde ansluta sig. Det tog 3 månader. 1998 så byggde Electronic Frontier Foundation en särskild hårdvara med sån här ASIC-chip och lyckades knäcka det på 3 dagar istället. Men den här Deep Crack, som den hette, var ju ganska dyr. Här var en universitet i Tyskland som byggde en med vanlig standardhårdvara och den kunde knäcka det på 6,4 dagar. Och den här är mycket, mycket, mycket billigare. Om du köper 100 stycken sådana här Copacabana parallellkopplare, om det istället för 6,4 dagar så blir det 1,5 timme.
lösningen helt enkelt istället för 56 bitar så har längre nyckellängd. Då tog man fram en nödlösning kallad för triple dess. Man kör dess tre gånger. Och man brukar säga så här att om den mest effektiva attacken reducerar antalet iterationer till 2.90 eller mer så är det fortfarande oknäckbart i praktiken. Och det såg vi kanske 2.56, det var ju liksom, det är definitivt inte säkert. Så kanske det sitter någon på någon universitet och kommer på, vi har hittat på en attack som reducerar antalet iterationer som behöver utföras till 2.110. Ja, men det är fortfarande mer än 2.90, så det är inga problem. Men om det är mindre än 2.90 iterationer, ja, då kanske man ska börja oroa sig. Sidokanalsattack. Det innebär att till exempel mäta strömförbrukningen under tiden som kryptot körs. Dess, om man tittar hur det funkar på Wikipedia, har du först en initial permutation här och sen en final permutation på slutet. Sen har du 16 stycken rounds i mitten. Det här ser man väldigt tydligt, de här 16 roundsen. Om man skulle titta, analysera de här kurvorna väldigt noga så visar det sig att det till och med går att lista ut nyckeln som har använts. Det är timingattacker. Man mäta hur lång tid det tar att utföra ett krypto. Kan man testa att skicka in olika nycklar och sen jämföra om det skiljer sig någonting i tid. Ljud kallas även akustisk kryptoanalys och spela in ljud från kondensatorer in i datorn under tiden när du utför kryptoberäkningar. Och det var någon som faktiskt har lyckats knäcka krypto med hjälp av att bara spela in ljud från kondensatorer. Differentiell felanalys är också väldigt avancerat. Om du har till exempel ett sånt här kort så kanske man hettar upp det tills kortet precis börjar bete sig felaktigt. Det funkar nästan, men det börjar bete sig lite konstigt. Och så fortsätter man det många gånger och så kollar man vad det blir för fel. Utifrån vilka fel det blir så kan man dra olika slutsatser om man känner till implementationen. En kvantattack. Om man skulle lyckas bygga en kvantdator, då brukar man prata om att då är public key cryptography. Då ryker den. Men de här blockkryptorna, de ryker inte lika illa. Nyckeln är 56 bitar, då krävs det kanske 2.28 iterationer. AS 128, du 128 bitars nyckel, då blir 2.64 iterationer med en kvantdator. 2.64 är ganska bra, men det är inte helt säkert. Men om du använder AS med 256 bitars nyckel, då är man säker till och med mot en kvantattack.